Hallå där! Idag ska jag berätta om ett program som väckte mycket rubriker och uppmärksamhet när det sändes första gången 1997. Och jag misstänker att det är nästan lika illa idag när man pratar med de som kör lastbilar och långtradare. Det är rena slavgörat, berättade killarna. Och vi ska berätta om den okända sidan av att köra lastbil. Man är livegen som lastbilsförare, sa en del, och man måste bryta mot lagar och regler för att få tidsschemat att gå ihop. Så illa var det då. Nu tittar vi på det. Hej och välkomna ska ni vara till Trafikmagasinet. Ja, den här bilen, det är ju nya Audi A6. Den har höjts till skyarna, men kan den verkligen konkurrera med Volvo, Saab och BMW? Ja, det ska vi testa idag. Och sen så gör vi en återblick till sommaren och följer med på tjejernas eget veteranrally. Det ska handla om Alexandra Gästvangs minneslopp. Mm. Och vi berättar om en för många okänd sida av trafiken. Om lastbilschaufförerna som är livegna med slavkontrakt, kan man säga. Och dagligen bryter mot bestämmelser för att överhuvudtaget få ekonomin att gå ihop. En alltid lika brännande aktuell fråga är polisens övervakning av hastigheter. Senast så berättade vi om bilisten som fick tillbaka sitt körkort trots att han har blivit rapporterad för 103 km i timmen på en 50-väg. Anledningen var att polisens protokoll kunde ifrågasättas. Och nu har det hänt igen. Polisen i Östergötland hade nyligen en kontroll vid E4 i Ödeshög. Två bilar närmade sig laserkontrollen i hög fart. Polisen siktar på den första bilen och mäter den till 150 km i timmen. Så långt är allt korrekt. Men sen stoppar polisen bägge bilarna med motiveringen att den bilen som låg strax bakom kört lika fort som den som polisen siktade sin laser mot. Och det är här polismännen gjort fel. De måste mäta bilarna separat. Och efter att ha klagat hos länsrätten så fick föraren av bil nummer 2, en 26-åring, tillbaka sitt körkort. Vi ska väl säga att vi på Trafikmagasinet inte på något sätt försvarar brott emot hastighetsbestämmelser. Däremot så kommer vi att fortsätta att rapportera om fall där det kan misstänkas att poliser har missbrukat sina laserpistoler. Vet du hur danska polisen gör när de kollar hastighet då? Nej, jag vet inte. Skjuter från höften kanske? Aha, nästan kanske, men ändå inte riktigt. Nej, i Danmark är det ju så att fartkontroller är minst lika vanliga som i Sverige. Men där kan man faktiskt få rabatt. Ja, ni hörde rätt. Om man är pensionär eller studerande så kan man få 50% rabatt på bötessumman. Och jag ringde till polisen i Köpenhamn som säger att den här rabatten, den gäller också svenskar. Ja, det låter som en Norgehistoria, men är en sann historia från Danmark. Vi ska fortsätta prata trafiklagar. Lagen som begränsar hur länge en förare får köra ett tungt fordon är sträng. Men vi kan avslöja att den här lagen bryts konsekvent utav svenska och utländska trailerförare. För när den egna ekonomin hänger på en skör tråd, ja då kommer trafiksäkerheten på skam. Vi ska träffa Kelvin Ekrot som är en av många, mer eller mindre livegna chaufförer. Ska jag köra ihjäl någon, då skulle jag nog inte må så bra. Men du kan inte koncentrera dig till 100% när du har jobbat hela dagen. Någon har sagt att det är som att spela rysk roulette med 50 ton tunga fordon. Det handlar om trailers och dragbilar, om förare som tvingas köra över mänsklig förmåga, utan riktig sömn, utan ordentlig vila och mat. Utav det här sista året så har det blivit blödande magsår. Oftast är det ju ganska bra, men sen har du ju de här riktigt dårkörningarna då. Då blir det som det blir. Du kör natt då, och sen dagen efter lossar då. Den är ju panik på med det nya lasset då. Kanske då 6-7 ställen, 8 ställen då. Och då är det ju panik. Och hur lagligt kör du då med handen på hjärtat? När det är riktig stress då är det inte lagligt. Då de första 9 timmarna är lagliga. De är många, för många, som desperat slåss om industrins körningar.
Det gäller att transportera gods billigt och på kortast möjliga tid. Säger du nej finns en kö av andra som ställer upp för en minimal milersättning. För den som äger sin dragbil räcker det förhoppningsvis till bilens kostnader, sällan till lön. Det finns de som vill vara seriösa, men de kan inte. Det går inte att vara seriös bland så många oseriösa. Alltså på det viset till slut så blir alla hamnar i en situation att de bryter mot lag och avtal. Och det är någonting som måste stävjas. Det måste stävjas bara. Och vi tänker inte ge upp, va? Men jag kan inte slå mig för brösten och säga att vi har klarat av det. För det har vi inte. Transport och andra som försöker belysa problemet har märkligt svårt att göra sig hörda. Idag utnyttjar industrin och speditörerna överetableringen av dragbilar genom att begära körningar som inte bara riskerar förarnas hälsa utan även medtrafikanternas. När chauffören åker fast går industrin och speditören fria. Ändå kör Kelvin. Idag är jag så gott som tvingad att köra för att kunna dra runt alltihopa. Det har jag tvingat till helt enkelt. Vad är det som tvingar dig? Pengarna. Du behöver pengar för att... Skulder. Alldeles för stora skulder. På lastbilen? Ja. Och jag åker dit överhuvudtaget. Dålig ekonomi gör att många måste låna till reparationer. Speditören ställer ofta upp. Men det ska betalas tillbaka med ränta och kräver gentjänster till exempel i form av evighetskörningar där förarna tvingas till raffinerade knep för att hålla sig vakna. Ja, sitter borsta tänderna dygnet runt och kör med rutan nere och såna grejer och sitter och slår på sig själv. Det finns fler metoder. Att stå upp och köra är en. Droger är en lösning för andra. Trötta förare är en trafikfara. Största olycksrisken är runt 3 på morgonen och några timmar framåt. I många andra länder, till exempel i USA, uppmärksammar kongressen det här problemet stort. Men i Sverige så är intresset för de här frågorna oerhört lågt. På Vägverket och här på Kommunikationsdepartementet så hänvisar man till att det redan finns en gällande lagstiftning och att regler är till för att hållas. Att det sedan inte fungerar, ja, det är tydligen inte svenska myndigheters problem. Allting som innebär mera kostnader, det ser man bara som mera kostnader. Det är ingen som kan se värdet i en bättre, vad ska man säga, situation för de här företagarna och för deras anställda. De är second hand, de är behandlade som andrahandsfigurer. Det är industrin först, sen allting runt omkring, det är andrahandsfigurer. Nyligen blev Kelvin stoppad i Norge. Han hade då kört i ett helt dygn, sovit bara i 4,5 timme över ratten. Straffet är 2000 norska kronor eller 4 dagar i fängelse. Han tar fängelset. Det är hans protest mot speditören och mot myndigheterna. Något måste göras. Försöker få någon ändring på arbetstiden och ja, alltihopa. Och jag hoppas på att de lyssnar på det. Och tar sig i kragen och får ordning på det. För det har gått för långt nu. Borsta tänderna timme efter timme för att inte somna bakom ratten. Det här låter groteskt och man kan ju undra varför har det tigit som det här? Ja, det kan man ju fråga sig. Som jag säger i reportaget så är det flera som har försökt föra upp det här till ytan men man får inget gehör. Att chaufförerna sen inte vill säga någonting, det handlar ju om att de är rädda om jobben. Ingen vill hamna på den svarta listan. Hur ska man då komma åt det här menar du? Vi tar upp det i trafikmagasinet, det är en sak men vad kan man göra mera? Ja, en konkret sak det är att skicka ut fler kontroller på vägarna. Många menar att enda sättet att stoppa det här är att gå ut, stanna lastbilar och avslöja de olagliga transporterna. På en arbetsplats är det ju alltid så att chefen är ansvarig. Kan man inte på något sätt se speditören som chef här som lägger ut jobb på chaufförerna och på så sätt göra speditören ansvarig? Ja, i det här fallet så tycker man att det här borde vara högst rimligt att speditören tar en del av ansvaret. Men det finns inte utrymme för det i svensk lagstiftning idag. Skulle man kunna säga att myndigheterna blundar? Ja, jag tycker man kan säga det. Det finns handläggare, tjänstemän som är högst medvetna om det här på till exempel Vägverket och tycker att det är fruktansvärt. Någonting måste göras nu, men det är de inte beredda att säga i TV. Idag ska vi titta närmare på Audi A6.
Testbilen har en 1,8 liters turbomotor och kostar 233 900. Har ni tänkt på en sak? Alla pratar om Audi. Audi är bilmärket som gäller idag. Audi är tystast, Audi är bekvämast, Audi är säkrast, Audi har kassaskåpskvalitet. Ja, ungefär så går snacket. Men stämmer det verkligen? Eller är det bara en modefluga? Ja, vi kan väl försöka ta reda på det. Audi är utan tvekan ett bilmärke i kraftig medvind. Ett bilmärke vars alla kurvor pekar uppåt. Och A6an, ja det kanske är den av Audi-modellerna som väcker mest uppmärksamhet just nu. Med sina futuristiska och väldigt kurviga former. Den slimmade karossen har lågt luftmotstånd, CV-värde 0,28 och det gör bilen ovanligt tyst. Inget vindbrus här inte. Även invändigt har Audi lagt ner stor omsorg på design och materialval. Förarmiljön fungerar alldeles utmärkt och i varenda detalj andas högsta kvalitet. Inte går det någon nöd på de som sitter bak heller. Här finns det gott om svängrum. Och ingen av de åkande behöver heller lämna packningen hemma. Bagagerummet är rejält tilltaget. Fyra stora resväskor och lika många mjuka väskor går in, utan vidare. Motorn har fyra cylindrar, 1,8 liter cylindervolym. Och med hjälp av turboladdning så är effektuttaget ganska ordentligt. 150 hästar. Och den motoreffekten ger den här stora vagnen riktigt hyggliga fartresurser. Accelerationen från 0 till 100 tar strax under 10 sekunder och omkörningsaccelerationen från 70 till 110 går på 10,4 sekunder. Men betydligt viktigare än accelerationen från 0 till 100 är retardationen från 100 till 0. A6 har kanonbromsar, stoppsträcka 37 meter. Fjädringskomfort har aldrig varit Audis starkaste sida. Audi-bilar brukar röra sig ganska tungt och klumpigt, men liksom lilla syster A4 rullar A6 mer avspänt över ojämnheter. Och även i undanmanöverprovet bättrar A6an på Audis rykte. Bilen har bra grepp och är lättkontrollerad. Den sega styrningen som tidigare inverkat negativt är som bortblåst. Och så höjer vi lufttrycket och tynger bilen till maxlast, 475 kilo. Fortfarande går det stadigt, men när gränsen för väggreppet nåtts, ja då släpper bakvagnen ganska tvärt. Ute på landsvägen uppskattar man den ovanligt låga ljudnivån i bilen. A6an är en mycket välisolerad och trivsam bil att åka i. Ja, inte bara åka i förresten, utan även att köra. Ny fram- och bakvagn gör tillsammans med den förbättrade styrningen A6an betydligt mindre klumpig än sin företrädare. I stadstrafik är bilen, trots sin storlek, enkel att hantera med smidig växellåda och välfungerande servostyrning. Men bränsleförbrukningen, ja den är i högsta laget. Enligt våra mätningar drar Audi A6 0,94 liter per mil vid blandad körning. Andrahandsvärdet lär bli gott. A6an kommer säkerligen bli en mycket eftertraktad bil på begagnat marknaden. Och redan idag är Audi ett hett märke med stabila och höga begagnatpriser. Men tyvärr gäller det också reservdelspriserna. De 10 vanligaste slitdelarna kostar tillsammans över 22 500 kronor. Och det är dyrt det. Servicekostnaden upp till 3 000 mil är däremot human. 1 876 kronor. Säkerheten för de åkande är mycket hög. Bland annat är dubbla krockkuddar standard. Just på grund av de krockkuddarna så måste alla barn under 1,50 sitta i baksätet. Om man nu inte väljer att koppla ur krockkudden fram, men då måste man åka till en auktoriserad verkstad och få hjälp med det. Här får vi plats för bakåtvända bilbarnstolar, det är inga problem. Men det saknas öglor för spännbanden som underlättar för fastsättningen. Sen finns det trepunktsbälte på alla tre platserna och även justerbara nackskydd. Och det är jättebra, det är det som behövs. Våra unika avgasmätningar visar att Audis tekniker gjort ett imponerande jobb med avgasreningen. Halten av giftiga avgaser ligger genomgående på en låg nivå och det ger Audi A6 ett fint miljöindex på 78 mot medelbilens 100. Audi A6 det är en ganska välutrustad bil. Och det som är bra är att det är mycket vettig standardutrustning som ingår. Bland annat sidokrockkuddar, låsningsfria bromsar, bältesträckare och antispinsystem. Och för all del, även komforthöjande prylar som servostyrning, centrallås och elhissar är standard. Fabriksgarantin gäller bara ett år och det tycker jag är riktigt klent på en sån här pass dyr bil.
Men 3 års vagnskadeförsäkring, 3 års lackgaranti och hela 10 års rostskyddsgaranti, ja, det ger ändå sammantaget Audi A6 ett riktigt betryggande garantipaket. Ja, sammanfattningsvis så är Audi A6 en mycket lyckad bil med få svagheter. Kanske är den rent av bäst i klassen just nu. Den är stor och rymlig, den är tyst och bekväm och den känns oerhört solid och väl ihopskruvad. Med 21 rattar är A6an den första Audin som tar klivet upp i det absoluta toppskiktet. Om vi jämför med några konkurrenter så ser vi att det är 2 rattar mer än Saab 9-5. Men det är samma höga betyg som Volvo S70. 21 rattar har vi också gett BMW 520, men BMWn är den klart dyraste av de här 4. Kanske minns ni krocktesterna i somras som placerade Saab 900 bland de sämsta i sin klass. Bakom den testen låg Vägverket som valt att testa både frontalt och från sidan. Och i Saab 900 så bedömdes alltså risken stor för livshotande skador. Men i dagarna kommer en ny rapport och den hävdar direkta motsatsen. Bakom den rapporten står 2 oberoende amerikanska institut som har studerat ett antal olyckor. Ja, hur är det nu då? Bäst eller sämst? Vem ska man egentligen lita på? Ja, båda har förmodligen rätt. Skillnaden är att Vägverket har valt att testa i ett laboratorium med extremt stränga krav, medan den amerikanska rapporten den bygger på olyckor ute i verkligheten. Vi ska också tillägga att Volvo 850 rankas som 7:e säkraste bil i sin klass i USA. Sämst kom Hyundai Sonata. Vi har fått in en hel del fyndiga semesterbilder från er tittare. Vi bad ju er att ha kameran i beredskap när ni hade semester i somras. Och det här är en del av bidragen. Man brukar säga att ingen vet hur gammal en folkvagn kan bli. På västindiska ön Aruba slog man ihop 2 baggar och fick en limousin. Skyltar var det. Tacksamt fotoobjekt till albumet. 1581 km till Treriksröset. Ja, det låter ju nästan lika exotiskt som Sveriges sydligaste udde. På ögruppen Hebriderna, där är man mån om sina äldre. Kanske något för oss att tänka på. Det närmaste vi har hittat är den här skylten från Malmö. I Malmö verkar man ha lite svårt att bestämma sig. Ska det vara 50 eller 30? Nåja, här i Falun verkar man också ha lite svårt att veta hur det ska vara. Att gå eller inte gå, det är frågan. Här är valet klart enklare, men vart tog föraren egentligen vägen kan man undra lite oroligt. Lika effektiv som enkel, fast inte EU-godkänd förstås. Men vad gör man inte när turisterna susar förbi det nyöppnade krukmakeriet? Skulle du ha stannat? Ja, varför inte? Fortsätt gärna skicka in bilder till oss, men det behöver förstås inte bara vara sommarmotiv. Nej, vi ser också gärna trevliga och skojiga vintermotiv. Och apropå vinter så är ju snöskotersäsongen snart igång, men med en del förändringar. I förra veckan så bestämde sig riksdagen för att förbjuda friåkning med skoter i 16 fjällområden runt om i Sverige. Nu måste man alltså hålla sig till markerade skoterleder i bland annat Sälenfjällen. Dessutom så blir det efter den 1 november hastighetsbegränsning för snöskoten. Max 70 får man åka. Skrotningspremien har varit ett hett debattämne de senaste åren. Höjden hävdar bilindustrin och miljörörelsen. Och nu kan det bli verklighet. Trafikskatteberedningen har utrett frågan och föreslår en höjning. 3 nivåer, 3 000 kronor, 5 000 kronor, 8 000 kronor ska hjälpa till att rensa ut de mest miljövidriga bilarna ur den svenska bilparken. Erbjudandet om höjd premie föreslås gälla under en 9 månaders period. Nu återstår för riksdagen att fatta beslut. Allt som glimmar är inte guld eller ens silver. Vi har ju fått lära oss att det bara är metall som kan förkromas, som till exempel den här fälgen. Men titta här. Det här är något så otroligt som en förkromad träbit. Något av ett tekniskt genombrott som dessutom är mer miljövänligt. Och nu ska vi titta närmare på den metoden. För att stötfångarhornet till samlarbilen ska bli som nytt så måste det förkromas igen. Men det här är inte kromat. Och ljusinsatsen, den blänker som äkta kromning. Och oljelocket för tanken närmast till silver.
Men inte ens fälgen har genomgått den dyra och miljöfarliga kromningsprocessen. När det nya det är att ett lager av silver sprutas direkt på fälgen. Det här bygger på en tysk metalliseringsmetod med tre vätskor som förenas och skapar silver. Och det luktar inte ens illa. Metoden är vattenbaserad och skonar på så sätt miljön. Överflödigt silver spolas av med vatten och på några minuter så är ytan torr. För att bli hållbar krävs ett lager skyddslack som kan tonas i den kromnyans man önskar. Den här metoden öppnar möjligheter att försilvra eller förkroma på de flesta underlag, till exempel ett fördelarlock i bakelit. Ja, användningsområdena är många. I Finland använder man silvret på fiskedrag. Vatten, en aktivator och silver, ja det är vad som ingår i blandningen. Hållbarheten kan vi inte yttra oss om, men i Tyskland är den här metoden vanlig. Och skulle man ångra sig så är det också fullt möjligt. En syra penslas på och silvret rinner bort för att samlas upp i ett kärl och användas igen. Ungefär 800 kronor kostar det att få en fälg sprutad i den nyans man själv önskar. Fantastiskt va? Nu ska vi prata om skatter. Samma skatt för personbilar och motorcyklar. Ja, det är vad Trafikbeskattningsutredningen har kommit fram till. 1100 kronor är summan som innebär en chockhöjning för motorcyklisterna. De betalar idag max 220 kronor om året. De som har motorcykeln inregistrerad bara under sommaren kommer ju som vanligt lindrigare undan. 1100 kronor innebär däremot en sänkning för alla personbilar som väger över 1200 kilo. Dieselbilar ska enligt utredningen betala 4200 kronor oavsett årsmodell. Vi noterar att Konsumentverket och Naturvårdsverkets direktiv om lättare och bensinsnålare bilar inte har fått gehör. Däremot så gynnas tyngre bilar som ju i allmänhet är säkrare. Sen så kan ju utredningen räkna med högljudda protester från MC-organisationerna. De kommer säkert att hävda att det inte är de som sliter ner vägnätet. Ja, att tjejer kör bättre än killar, det vet vi ju redan. Mm. Och det här är dessutom ingen nyhet, säger du. Nej, vad skönt att höra dig säga det också. Det är absolut ingen nyhet. Titta på det här fotot. Kvinna på bilden, hon heter Alexandra Gästvagn, Sveriges första kvinnliga bilist. Hon tog sitt körkort redan 1904. Hon var ett yrväder med en far som var bilhandlare, tävlade i rally gjorde hon också. Och till hennes ära anordnar Automobilhistoriska klubben varje år ett minneslopp. I år skedde det i trakterna runt Siljan. När Automobilhistoriska klubbens årliga minneslopp till Alexandra Gästvangs ära går av stapeln är det inte mycket som liknar ett vanligt veteranrally. Loppet är bara öppet för tjejer och killarna får finna sig att stå för markservicen. Och när det är damerna så är det förstås andra saker än hästkrafter som gäller. Men någon skillnad på entusiasmen är det inte. Det här kommer att bli jätteroligt. Jag har varit med så många år nu. Det började första året 1985 i Sigtuna. Och vi har haft regn vissa år, vi har åkt, vi har haft sol andra gånger. Och det går lika bra oavsett vädret. För det är själva evenemanget som är trevligt. Två krav finns för att få vara med i Alexandra Gästvagns minneslopp. Att bilen är minst 20 år gammal och att man klär sig tidstypiskt. Under dagen får deltagarna genomgå flera prov. På Storgatan i Leksand handlar det om att känna sin bils yttermått, något som kan vara nog så knepigt. Vad var det ni gjorde här? Vad vi gjorde här? Ja, som ni ser. Vi försökte att komma så nära ribban som möjligt. Hur gick det då? Ja, det gick inte väldigt bra tror jag. Hur många centimeter skilde det? Ja, det var 18 centimeter. Så det blir inga poäng nu då? Jo, det blev poäng. Det blev 12 poäng.
Ja då, men vi tar igen det. Okej. Okay. På resten av banan. Drygt 30 ekipage deltog i minnesloppet och alla som var med i bilarna hade lagt manken till när det gällde att hitta kläder som matchade med bilens ålder. Men nu är det ju så att kvinnor kan mer än att klä sig vackert. Det här lilla testet kan man med fördel prova där hemma. Ta 10 skruvar och 10 muttrar, lägg i en kartong och täck över. Försök sedan para ihop så många som möjligt under ett par minuter. Garanterat knepigt, men tjejerna i loppet fixar det hela galant. De flesta av bilarna i loppet ägs av tjejerna själva. En positiv utveckling, för visst är det något speciellt att köra sin egen bil och inte låna gubbens. Underbar dag. Syn på vädret bara. I Rättvik var det grand final med modevisning och bedömning av deltagarnas kläder. Visst fanns det en del dalkarlar som var svårflörtade, men de flesta föll nog för tjejernas engagemang. Domarna hade en knepig uppgift att skilja de tävlande åt. Oj, ni var så bra klädd så vi var stumma här. Visst är det lätt att tänka sig att Alexandra Gästvagn hade varit lycklig och stolt om att veta hur många bilintresserade kvinnor det finns idag.